Hallå då YouTubers, idag så är det den tredje lördagen den 3 februari och idag så börjar Melodifestivalen på TV och i affären så såg jag dessa OLW då, Gyllene Hits, Slagchips eller Hitschips heter de. Den första är smöriga små toner av havssalt och lök. Den andra är med en fläkt av färskost och chili. Och där är det tonartshöjning deluxe. Den heter en riktig 12-poängare. Det är inte så himla lätt att se. De är 275 grams, bägge två. Ser man reklamen för den. På den ser man reklamen för dem. Det är alltså de smakerna som finns då. Och jag tänkte jag skulle testa några stycken då, av varje då. Se om de är goda eller om de inte är goda. Så då gör vi så här. Då ska vi ha. Jag kanske kan stå så. Estrella-riket. LOLV, vilket kanske till och med. Så. Så. Ja, då var den öppnare. Ska vi se här. Ser ut som vanliga chips. Inget speciellt så. Jo, de är räfflade, de chipsen. Och de andra är inte räfflade. Så tar vi en handfull här. Eller några stycken i alla fall. Så. Sen tar vi från den påsen här också. Några stycken. Ska vi se. Ja, det är nog ungefär lika många. Ska vi se. Då testar vi den då. Ja, det här var alltså det med havssalt och lök. Ja, och smörsmak också, tror jag. För jag känner en liten smörsmak faktiskt där. Ja. Nu ska vi se de andra, färskost och chili. Ja, det är lite chilismak där ja. Ja, jag måste säga, jag tycker faktiskt att bägge två är goda. Men jag tror att de här med havssalt förmodligen kommer att gå åt först tror jag. Ikväll. Men det kan vara också dem. Men jag tror den kommer att gå åt först. Så jag tror att den är godast på något sätt. Men de färskost och chili var också god. Fast det var lite stark. Men alltså, ja. Men de var goda bägge två alltså. Det var nice.